Hej, det är Rickard här och välkomna till avsnitt 77 av Bokt Vanilla. Byggt klart den här blandningsbanan eller någonting. Ett flygplan. Vi har byggt om ladan. För Andro tyckte ladan var så ytterst ful, så han byggde om den. Det nya huset som Andro, som Andro har byggt. Andro har gjort något typ terraforming här, jag har också till men lite, men Andro har gjort det nästa. Men så har vi också fått en ny granne. Arne-Pane slash Victor slash Arne56. Hello there, Mr. Creeper. Ja, men det är för att jag ska köpa en kafékort, oh my god. Jag siktar på GTX 980. En liten sjö. Med wheat. Bygga lite mer på airfieldet sen. Jag vill ha någon form av hangar på airfieldet. Så det var någon som också ville se slimefarmen som vi har här. Men här har vi i alla fall slimefarmen. Den här bara en slime. Men det är för att vi inte är så här mycket, så mycket i det här areat, så det är inte ofta loadat. Men det kommer slime här lite då. Så vill man ha slime så kan man bara ställa sig här och AFK. Så när man kommer in i nätplan, eller genom nätplan, då kommer man in i det här rummet som inte fortfarande inte är klart. Under airfieldet så. Och så kommer vi in i våran nya superepiska hangar. Och vi har en säng här som man kan sova i. Ja, vi har en just. Hallå. Va? Jag var tvungen att kicka mig själv. Så har vi en kista där. Vi har lite lampor där. Vi har lite XP som ligger här i hörnan. Vi har kaninen Bart eller något. Jag har spenderat rätt mycket tid på den här hangaren. Vi måste käka lunch. Man har byggt på den här hangaren idag. Så, men det var allt för att tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att lämna en feedback i kommentarerna. Vi ses nästa gång. Hej då!